pass ja, förväntningar här på Torslanda och från supporterhåll. Här kommer ett inspel som är väldigt bra, skott i mål! Nu underläge som gäller. Magnusson lämnar över skottet. Titta här! Banosic! Vilken jätteräddning! Nästa hörna för Rosengård och till slut så sitter den och det är kvitterat. Första fullträff för säsongen. Helt rätt läge att få till det. Parker Price! Ja, han har ett skickligt skott i sig. Stensen ut hit. Byter kant, Bäcklund. Bra passning in, jätteläge för Torslanda och det är en ribbträff ifrån 2-1. Åh, ny ramträff! Magnusson med en brytning, Magnusson med fart, Magnusson med passningen, skottet! Skottet, och visst är en simpel liten tåpaj till 2-1 Rosengård. Parker Price, och det här är en straffsituation. Parker Price. Parker Price för 2-2 Torslanda. Parker Price. Väldigt inblandad i spelet. Som vi brukar se. Och här! Chansen att avgöra. Men han riktar den inte mot mål.